Schuller som visar bra teknisk kvalitet där. Nu har han ju Castro Tejo med sig. Det är lite omvänt nu. Kan spela Castro Tejo. Och det gör han. Castro får en ordning på bollen. Ja, det får han. Och vilka dribblingar. Castro Tejo. Sebastian. Castro Tejo gör 2-1 för Hammarby. Det är ett drömmål. Det är ett magiskt mål. Det är ett vackert mål. Väldigt, väldigt bra löp också. Castro Tejo i första läget. Schuller gör en otrolig prestation med vändningen och vänder upp och tar fart. Och sen så kommer den här diagonallöpningen som gör att Schuller kan ta in. Löpa åt vänster, sätta ut den, få med sig försvararna där lite grann. Och sen är de tvåa på bollen.